Liberg. Ja, hej, där är Malin från taxin. Från taxin? Ja, det gjordes en beställning av en taxi på det här telefonnumret igår kväll och så var det ingen som dök upp. Definitivt inte. Absolut inte. Finns inte en 13 chans. Igår. Inte en chans. Ja, någon måste betala för det. Ja, lägg av. Det är helt uteslutet. Vart var detta någonstans? Nu är det så här att vi har ett nytt samarbete med teleoperatörerna, så vi lägger bara på framkörningsavgiften direkt på din telefonräkning. Det kommer inte hända. Var var detta någonstans, frågar jag. Om det inte var du så var det ju någon som använde Svara. Din telefon i så Svara på vad jag säger. Vart var detta? Svara på frågan. Tyvärr, jag kommer att ta ut den här avgiften. Svara på frågan, sa jag. Kostar oss pengar vet du, att skicka bilar som inte får någon körning. Det är svårt att fatta. Kan du svara? Vart var den här taxin någonstans? Det var det här numret som registrerades. Svara på frågan, sa jag. Det är inte vårt ansvar. Fatta.